Dualdi Gaming Extra. Ja, hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och ett nytt avsnitt av Cluster Truck. Versionen 1.1 har uppdaterat inför jul, så vi ska se vad det är för julbanor. Holidays. 5 banor, vi kör rock and roll. Hur svårt kan det vara? Jag kommer inte ens ihåg vad jag hade för power-ups. Men det ska se. Ja, det var den och så hade vi tiden. Ja, men det är som vanligt, ja. Vad trevligt. Hopp. Och akta taket, akta mat! Tanten som åkte i den där bilen, för hon var jävligt aggressiv. Och hej. Och hå. Och höpp. Och skarla. Gattegårds dörr. Ja, men det här var lugnt. Ah! Ah! Det där var nödraget. Inga problem. Smask. Okej, första banan. Tack så mycket. Holidays 2. Och hej. Och hå. Hej. Jag känner jag lite nyvaken nu så att... det kommer snö till bakom mig. Det är sprull, bull, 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 dig då. Gud vad jag är lite okoordinerad. Vad heter det? Där kommer snön till höger. Bara smack. Ha. Och ha. Akta snön! Akta snön! Akta snön! Jag ser det snör, jag ser det snör. Det var roligt. Hurra, nu blir det vinter, nu blir det vinter. Tralalala, hurra. Och hej. Allalalalalala. Så där ni bossar, det här, men skatbarn. Jag tycker att jag kör så bra och sen är det inte, jag blir jätteless. Bam. Och hej. Och jag måste vara snabbare. Alltså jag känner mig helt stel i fingrarna. Vi måste... Hopp. Hopp. Och hej. Och akta snön! Jag ska klara det! Bam! Oho! Det gick ganska bra ändå. Eller jag har fått ganska mycket style points för det, va? Det fick jag inte. Ja, 10 000 style points. Jag är jättenöjd. Tack så mycket. Åh, här var det snabba bollar. Vad trevligt. Mysipis. Nahed. Och hej. Olga. Kom igen, bossar. Nu kör vi. Nu kör vi. Nu är det bara fokus framåt. Fokus framåt. Bam! Och ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt. Ah, jag orkar inte. Det här spelet är så tratterattigt alltså. Bam. Oh, jag kan klättra på snöboll. Det hjälper inte mig någonting för att jag dog. Bam. Och bam. Och bam. Känner min röst inte riktigt 100 idag. Men det gör inget, utan... Bam! Så, nu tar vi bara lugnt försiktigt. Nu ska vi bara klara den här gamla trattbanan. Du kommer inte hinna. Bam! Smask! Sådär, tackar. Wow! Nu du julefar, nu blir det färger överallt. Julefar! Ja, du är julefar! Hopp. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jag trodde det skulle gå bra. Det ser mer ut som kort, någon kortbana förutom granarna som är där. Och bam. Nej men satans gathål. Vad är ett gathål? Jo, det är ett sånt där hål som folk. Nej, om man ska laga ledningar och grejer så... Aha, det är så där man ska göra kanske. Oho. Yeah, baby. Yeah, baby. Yeah. Så, det här är bara att ta det lugnt och försiktigt. Det är lugnt, säger jag. Ahaha. Satbarn, vad gör jag? Det där var så otroligt jävla klumpigt. Man ska bli förbannad. Kan jag så här också. Haha, trickshot. Mamma, förlåt. Det där var så dåligt. Jag blev för kaxig. Figgen, du mår inte bra. Nej, det kanske jag inte gör.
Men det är lugnt. Vi tar det här nu. Bam. Och bam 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 bam. Ja men kör du bror, kör. Hacks. Okej, ni hade redan åkt. Fan. Det hade varit lite roligt om jag hade lyckats. Men bara lite. Hopp. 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 Och lite speed. Och hopp. Hopp. Yeah baby. Oh yeah baby. Baby. Baby baby. Varsågod. Bam. Wait, wait. Askaban. Nej, det där var ju rätt dåligt. Figgen, du måste koncentrera. Jo, jag vet, men jag är inte så duktig på det alla gånger. Och bam. Hopp. Hopp. Kom igen nu små lastbilar, nu ska vi klara denna bana. Tjutta hit i 27, 27. Där är målet. Hopp. Nej! Vad hände där? Det vet inte jag. Bam. Så, nu ska vi göra det här snyggt. Det ska bli fint. Det ska bli vackert. Vi ska inte fejla. Vi ska inte fejla, sa jag. Upp. Det var lugnt. Hej, hej. Nej! På riktigt! Har den här gubben gått upp i julmatsvikt, eller vad händer? Jag var säker på att jag inte skulle slå in i kanten där. Ja, men du, ditt lilla bäver. Vad gör jag för något? Nej, det vet inte jag. Jag har ingen aning om. Vi skulle vara koncentrerade och glada och grejer. Och bam. Hopp. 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 Såja, tack så mycket, Bosse. Och bam. Så, kan vi bara ta det lugnt nu? Nu ska vi bara klara banan. Men, bråkar du med? Så, tack så mycket. Okej. Okay. Nu är det bara en holidaybana kvar. Åh, jävlar. Är det Nordpolen där? Tror. Är det tomten som... Nej, det där är laser. Oj, oj. Oj, oj. Aj, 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 Bosse! Det där var ju jätteelakt. Nej, den kommer nu. Nu är där. Okej, okay, jag är beredd, jag är beredd, jag är beredd, jag är beredd. Jag är beredd. Och hej! Nej! Jag trodde jag hade världens bästa timing. Där är jag. Det skett sig. Nej men Rallikalle, vad gör du? Men hål. För jag antar att det går efter mönster. Huh! Olga! Oh hej! Woho! Mamma! Åh! Jag är jättespänd. Jag vill bara klara den här banan nu. Mamma, jag min röst är inte som den brukar. Vilken var du, Einar? Käften! Det är jul, då ska vi vara glada. Hopp. Hopp. Hopp, så. Hopp, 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 hopp. Och då tar vi det här. Och du vill... Nej, lullbulle! Lussebulle heter det nog mer. Fan du. Den dritten. Jag blir så deprimerad. Hopp. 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 Nej, med rak apparat. Denna gåva är till far som är otroligt rar. Han har jättemycket skägg. Med denna grej så har han inte så mycket skägg. Lägg det! Åh, rulla! Vilket du suger på julrim! Ja, jag vet! Han! Jag ska behöva bli förbannad på ett spel, alltså. Det här fixar jag. Inga problem. Inga problem. Inga problem. Och hej! Håll i hatten! Mina damer och herrar! Mina damer och herrar! Håll din hatt! Min hutt i drakanten, drakanten has min hutt. Det är alltså då tyska för min hatt, den har tre kanter har min hatt. Och har den ej tre kanter, ja då är det i min hatt!
Okej. Nu andas vi. Ignorerar att vi inte har något syre i blodet och bara kör. Nu tar vi det här. Because I am the Cluster Strike Master. And I will. Appa, hoppade doppa då. Men varför tajmar jag det här så dåligt då? Jag blir så ledsen på mig själv. Vilken, du mår verkligen inte bra. Nej. Inte just nu kanske. Bam, bam, boomerang, gang, gang, dang, bam, boom. Upp. Och så växlar du där ditt lilla hål. Mamma! Ni börjar ju om! Fan! Min stackars röst. Nu är det jul igen i både slott och koj. Över hela landet har en kollektiv noja. Det pyntas, sjungs, kakafoniga kort. Och Jesus, se nu vad du har gjort! Om du inte blivit född så har vi sluppit ännu en högtid med tomtar, lutfisk och fall med glugga och en risig gran. Under akkompanemang utav en överdos utav bjälleklang. Arallikalle. Okej. Nu koncentrerar vi. Det var ju så nära. Jag vet ju att det ska hoppa typ snart. Du är så nära här och bara hehe. Gotcha. Woohoo. Det var ingen problem. Ha. Ha, jag måste rädda mig där. Dig. Nej, lille lille. Hör du lille lille? Vad gör du? Jag blir förbannad. Jag känner min röst verkligen inte på topp. Vad händer, mannen? Mannen, vad händer? Hopp. Emerald. Greta, hörru. Kom igen nu, Greta. Nu kör vi. Nu kör vi, Greta. Kör som du aldrig har kört förr. Kör som din röst kommer hålla i alla fall en klastertrakt till. Hopp, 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 lång. Oh boy. Hopp. Ja, men det där var ju jättedumt, mina damer och herrar. Mina damer och herrar, ja, det där var jättedumt. Det där är ju tomteögon eller något, jag vet inte vad det är. Hopp! Med Sahlgrenska sjukhuset. Det ligger väl i Göteborg, jag för mig. Oh, hej! Nej, du. Det var inget ohej här, du. Hej, hej. Hemskt mycket hej. Bam. Ja, men idiot. Ska jag behöva bli arg återigen på detta spel, alltså. Det är ju i så fall otroligt. Hopp, hopp, hopp. Och hej, jag chansade. Åh, mina damer och herrar, vi gör så att vi stannar här. Jag orkar inte med min röst. Ja, ni kanske inte heller orkar med min röst i och för sig. God jävla jul! Tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte prenumerera, tryck gärna en liten tumme upp. Och skriv en kommentar. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej.